Det finns som bekant ganska många sätt att göra sitt hem lite smartare på. Nya sätt kommer hela tiden, men ett av de mer utbyggbara systemen det är det som baseras på Z-Wave och 433 MHz-bandet. Inte nog med att du kan köpa nya prylar, du kan dessutom koppla in redan befintliga fjärrstyrda elkontakter från exempelvis Clas Ohlson eller Rusta, som går på 433 MHz-bandet och koppla samman detta med ditt lite klyftigare hem. I dagens avsnitt av Teknik med Evensson så tar vi och kikar lite närmare på det Teldus Startkit som vi så vänligt har fått låna ifrån Fantech. Teldus erbjuder ju ganska många olika former av startkit från cirka 1500 kronor och uppåt, för dig som vill prova på och göra ditt hem lite smartare. Det finns ju mer eller mindre avancerade lösningar då beroende på vad du behöver och vad för typ av fjärrstyrning du är ute efter att uppnå. I det paketet som jag har fått låna så inkluderas dels en telstick som är själva kontrollenheten och utöver det så medföljer tre stycken fjärrstyrda eluttag. Till dess så finns även en fjärrkontroll om man vill ha en gammal hederlig fjärrkontroll att styra det hela med istället för att använda sig av mobilen eller för all del datorn. I paketet så finns även en ganska utförlig manual för att låta dig som total nybörjare komma igång med att inte bara registrera ett konto på Telldus, utan även sätta igång och koppla ihop samtliga enheter i ditt paket. Trots lite inledande strul innan Telsticken kände av nätverket och kände av sina kompisar, så har det fungerat överlag väldigt väl och det var förhållandevis enkelt att följa instruktionerna. Utöver de tre elkontakterna som medföljde i paketet så passade jag även på att koppla samman hela systemet med tre stycken redan befintliga elkontakter fjärrstyrda elkontakter då, som går på 433 MHz-bandet. Det här innebär att jag har nu totalt sex stycken fjärrstyrda elkontakter som jag kan koppla upp och ställa in i olika former av scheman beroende på vad jag önskar. Schemaläggningen då, den är ganska omfattande och det går att göra den väldigt individuell beroende på vad man har för behov. Personligen så har jag ställt in framförallt fönsterlamporna här i hemmet så att de styrs och kontrolleras efter solnedgången. Jag har ju valt då att lamporna tänds strax innan solnedgången. och Det här är ju då en flytande tid som hela tiden uppdateras mot gällande tider. Jag har även då ställt in att samtliga fönsterlampor även släcks vid en specifik tidpunkt för att de inte ska lysa hela natten igenom. Det här går ju då att göra antingen så att de styrs bara efter solnedgången, men man kan även ställa in så att de tänds och släcks inom ett slumpmässigt intervall på exempelvis 5-10 minuter. Det här är då för att det hela ska se lite mer naturligt och levande ut om du exempelvis vill fjärrstyra din villa eller ditt fritidshus även när du inte är där, för att på så vis till viss del åtminstone motverka inbrottsrisken. Det är just möjligheten att bygga vidare på det här systemet som jag finner väldigt tilltalande. Det går ju att bygga ut med exempelvis magnetkontakter som du sätter på fönster och dörrar för att kunna få information eller att det sker vissa saker i samband med att fönster eller dörrar öppnas. Vill eller behöver du övervaka temperatur och luftfuktighet, ja då går du att koppla in sensorer för detta. Och du kan ju exempelvis koppla in det så att en värmepump startar eller att fläktar går igång strax innan ankomst till ett fritidshus. exempelvis. För att på så vis komma fram till en någorlunda tempererad och behaglig miljö. Allt det här det baseras ju givetvis på att någon form av kontinuerlig strömförsörjning och kontakt med internet. Det är ju inga större belastningar vi pratar om, utan batteridrift fungerar till viss del beroende på vad du har för typ av enheter och för själva datauppkopplingen. Så ja, i fritidshus räcker det mer än väl med någon form av mobildatauppkoppling helt enkelt. Hela systemet har fungerat övervägande riktigt väl. Det har varit några enstaka tillfällen när begärningar har missats och någon enstaka fönsterlampa inte riktigt har tänts efter schema. På det stora hela är jag dock mycket nöjd och har inget problem med att kanske gå in och behöva begära extra tändning eller extra släckning någon gång ibland. Det här är ju också någon form av mjukvarubugg som kommer att lösa sig med tiden. Så att det är ju absolut inte så att systemet är trasigt på något sätt, inte under en längre tid i alla fall. I dagsläget så saknas det ju tyvärr naturliga funktioner för att kunna styra hell-systemet via exempelvis Google Assistant eller Apples Siri. Förhoppningsvis så kan det komma naturligt stöd för det här med tiden i takt med att dessa digitala röstassistenter blir mer och mer vanliga och användbara i hemmen. Jag måste säga att jag personligen är ganska lockad av att köpa loss det här systemet som jag har fått låna hem nu och fortsätta använda mig av det och bygga på det allt eftersom. Det blir eventuellt en liten budgetförhandling här hemma och förhoppningsvis så vet inte min bättre hälft riktigt hur storslagna planer jag har kring allt det här. Avslutningsvis så kan jag säga att är du nyfiken på att göra ditt hem lite smartare och på världen av uppkopplade enheter, ja då är Teldus alltså olika former av startpaket definitivt en bra utgångspunkt. Jag kan med glädje rekommendera dig som är nyfiken på det här att slå till på ett som passar dina behov och utforska världen utav smartare hem helt enkelt.